den svenska fotbollen borde lära sig av oss politiker och bli inspirerad av våran humanistiska förhållningssätt till livet. Alltså fotboll ska präglas av ren spel, vänskap, kärlek, respekt för andra människor. Fotbollen är rund. Jorden är rund. Jorden tillhör våra barn och barnen är vår framtid. Robert, det där är bara floskler. Och är du domare här eller? Jävla domarjävel! Röda laget! Röda laget! Det var tidigt i matchen. Jag ville bara understryka vad jag menade. Jag tror att...